Och när man tar betalt för fjärrvärme så brukar ju priset bestå i flera delar. Det man tar ju alltid betalt för energi, men man tar också oftast betalt för effekt. Och effektdelen, den är viktig och den kommer att bli än mer viktig framöver. Och det här är inte helt lätt att fånga, men jag tänkte bara ge en liten bild. Föreställ dig att ni ska driva en skola med 100 elever. Om man kunde pytsa ut eleverna och köra liksom fler skift på nätter och kvällar och på sommaren och sådär, då kunde det räcka med typ ett klassrum. Men det gör man ju inte så. Man måste ju få plats med alla elever samtidigt. Så kanske 4 klassrum och så lärarrum och gympasal och så vidare. Så att det är liksom antalet elever sätter nivån på kapaciteten som skolan måste ha då. Och lite så är det med fjärrvärmen då, att den måste ha en viss kapacitet för den allra kallaste dagen. Och då måste man ta liksom betalt för att hålla den kapaciteten. Och det är det man kallar för effekttaxan, där då, eller effektavgiften. Och sen tar man förstås betalt för energin då, de här, vad det nu kan vara, 25% av tiden som man använder skolbyggnaden, om man använder den bilden igen. Sen är det ju så att många fjärrvärmeföretag det finns många olika sätt att ta betalt för den här effekten. Det får man ju titta lokalt vilken modell man använder. Men tanken är med effektavgiften är att ge incitament för kunden då att göra förändringar i sitt beteende eller byggnadens egenskaper, så man spar energi och spar pengar. Vilket också spar pengar för fjärrvärmeföretaget. Så det här är viktigt, en effekt, och kommer att bli viktigare framöver.